Agge, du vet man spelar på mobil eller? Ja, det gör jag. Du kan 90s och är grym. Ja, men om du menar att göra 90s med... Alltså om man bygger golv under innan, det är jättesvårt. Ja, men skitsamma. Du kan göra något liknande. Ja. Okej, ja men då är vi samlade här. PS4, Xbox, Switch och mobil. Och PC. Min iPad. Ja. iPad. Ja, men iPad och mobil är typ samma. Ja, det är iPad för samma sak. Okej. Vad kör vi med? Vi kör väl med en grön pump. Och en AR. Det är så där blå, då kan du få igenom saker. Så. Okej, ta varsitt vapen nu. Nej. Fan, hur ska jag hålla reda på vem som är vem? Iconic Xbox. Iconic Xbox. Detta är väl PS4, det blåa. Ja. Detta är Switch. Vem? Ja, PlayStation. Detta är Switch. Det är Switch. Det här, Default är mobilspelare. Ja. Ja. Okej, okay, nice. Då gör jag upp startzonen här. Är det någon som är sugen på att börja? Nej. Och ni andra som inte är med, ni förstår... Ni andra som inte är med, ni förstår här. Eller jag kan börja en vid ena i allihopa. Okej, okay, det kan vi börja med. Lite uppvärmning. Vi behöver ju ha någon som är bäst av alla. Och näst bäst. Näst bäst. Och näst bäst. Och vilken som är sämst. Jag är nog sämst. Så, jag kan börja med detta PS4 då. Ja. Ja, du är väl PS4? Ja, det är jag. Du kan få bygga väggen i och för sig. Och ja. Vi kör med wood, ja. Okej, okay, jag är redo när du är. Ja. Okej, okay, PS4 då. Oj. PS4 har high ground. Det är fall damage med, så du vet. Ja, just det. Alltså, tappa fall ground. Oh, jag är lite nervös. Det var därför jag tog fall in. Alltså jag är helt ärlig nu, jag är lite nervös över att förlora detta. Men Kibbe är ju bäst, så... Nej, det är inte alls. Oj, är PS4 bäst? Jag är död. Och ni som inte är med får gärna vara tysta med. Ni som inte spelar. Oj. GG. PS4-an. Ah, just man tar fall damage. Jag hoppar rätt ner. Ja, man tappar sina vapen med. Det är jättedrygt. Vänta, vi får låna varandras vapen så länge ändå. Vi kan ta... Jag tog någons vapen där. Men jag kan möta nästa. Ja, men kör Iconic då. Detta är Xbox då. Ja. Ja, det är. Okej, kör vi då. Ja. Oh. Oh, shit. Okej, okay, jag ska... Ja, det bara kör. Jag väntar in här lite. Alltså, jag spelar ju med som en jävla noob nu. Här är GG. Okej, då kör vi nästa. Okej, vem möter jag nu? Nintendo, va? Ja, kör. Okej, Nintendo, let's go. Okej, okay, GG. Okej. Okay. Mobilspelare till sist, men inte minst. Hej. Okej, GG. Okej. Så, PS4 var den enda som slog mig.
Okej, okay, nu kör någon annan då. Mot varandra. Det här är alltså PS4 mot Xbox. Oh, PS4, han har high ground. Åh, det är close där uppe. Nej, jag körde mot kebab. Fan, jag skulle vilja komma upp och kolla. Jag ser ju knappt han är från. Fan, jag måste bygga upp sen. Det är någon som har high ground. Jag kan inte se vem det är. Oj, oj, oj. PS4-an vinner. Ja, nästa man på rakning. Vem har vi? Nintendo. Xbox mot mobil kör vi. Ja, vi måste ha lite spänning så att Xbox mot mobil. Ja. Okay. Vänta nu här, vad är det nu? Är det mobil mot... Xbox. Okej. Okay. 3, 2, 1, kör. Och mobilen är default, så det är mobilen där. Mobilen har lite problem med att bygga upp där nu så kommer den loss. Så ja, mobilen. Ja, mobilen har nästan high ground. PS4 bygger in sig lite. Och han bygger in sig igen. Editar upp. Kommer över honom. Och han gör... Oh, han gör 90s. Han overbuildar lite. Men han har high ground i alla fall. Och han overbuildar som fan. Han vill ha sin high ground. Mobilspelaren kämpar på. Och han steppar in. Och han bygger in sig. Nu behöver jag ju komma lite högre upp, känner jag. Och det är mycket fight, eller mycket bygg med lite fight. Xbox menar jag ju för fan. Jag säger fel, jag menar det är Xbox. Jag har sagt PS4 hela tiden, men det är Xbox mot mobil. Och Xbox han... Han går på PS4, eller... Mobilen köttar, Xboxen kanske dör. Och det är många skott, många skjuter. Men... Åh! Vi har mobilspelaren! Jag hade 10 HP. Nice! Okej, okay. Fan vad sjuk med bilspelaren man. Alltså nu är det ju som så här att Xbox-spelaren har förlorat varje. Jag vet. Då är det kanske att Xbox-spelaren är den sämsta konsolen. Okej, okay, Nintendo, du borde möta Xboxen först. Så om Nintendo vinner över Xbox så är Xboxen den sämsta konsolen. Ja. Jag är nervös och stressad när jag kör. Ja, jag med. Ja, men var inte det. Kör, okej, ni kan köra. 3, 2, 1, kör. Oj. Xbox går upp. Oh, kolla Nintendo. Det här är Nintendo Switch. Han har high ground. Xbox-spelaren är lite långt ner. Men där, crackar 90, så det blir close fight. Och Xbox, nej, Nintendo-spelaren bygger upp. Xbox jobbar på. Han failar lite med sina 90s. Och här kommer han igen, Xbox-spelaren. Han hoppar upp och han lägger golv för sig. Han blir konad. Nej, jag har ingen pump. Och där hoppar han ner. Jag hade ingen pump, Kebbe. Okej, okay, det får gå om då. Det får gå om då. Okej, okay, kör om allt ni får. Okej, okay, nu ska vi se här vad det var nu. Xbox mot Switch. Go, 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 go. Just, jag ska kolla min Switch. Jag kollar snart, Affe. Okej, okay, Switch bygger upp. Ja. Och han har high ground. Och han bygger. Xbox-spelaren har förvirrat det här. Och bara för att reminda alla här. Så förlorar Xbox-spelaren här så är det den sämsta plattformen att spela på. Okej? Okay? Skulle Xbox förlora här så är till och med mobilspelaren bättre. Så att Xbox-spelaren har mycket press. Han håller high. Och det är fight, close combat. Xbox eller Switch har fortfarande high ground, hoppar ner. Han försöker ta sig in i boxen och han klarar det, men Xbox-spelaren verkar ha dragit därifrån. Xbox-spelaren pustar lite. Och man vet inte riktigt vad som händer nu. Switchen kämpar på, Xbox-spelaren kör på nytt. Han crackar 90s. Och det blir en close combat. Shotgun-skott blev... Där trillar han ner. Och där har vi någonting som är klart. Att Xbox-spelaren, eller konsolen, är den sämsta konsolen.
Och IMAX Sweden, det var du som drog den sammanfattningen. Eller slutsatsen. Ja, det är bra. Okej. Okay. Men det var bra att du representerade Xbox. Vi kör nästa. Vilka är det kvar nu? Okej, okay. Mobil mot Xbox då. Nej, mobil mot PS4. Mobilen, han är fan jävligt bra ändå. PS4-an stänger in sig lite. Men han tar high ground, men han är inboxad nu av mobilspelaren. Mobilspelaren köttar på. Mobilspelaren tar lite lugnt. Pushar upp. De kör på varsin kant nu. Nu har PS4 high ground. PS4 får från high ground. Ännu mer high ground. Och nu försöker han boxa in honom. Mobilspelaren. Oh, PS4 står och dansar lite kaxigt. Men där blir han lite rädd. Han vet inte riktigt vad mobilspelaren är. Men mobilspelaren är där borta. Oj, oj, oj. Nu blir det spännande. Alltså, ja, mobilspelaren är vidare. Vad är det? Och, eller inte vidare, men du har en vinn i alla fall. Ja, men jag har förlorat en, PS4 har förlorat en. Vem är det kvar nu? Det är någon som inte har mött någon, va? Jag har inte förlorat något. Jag har inte mött. Jag har inte förlorat något, eller jo, mot dig. Ja, okej, då är det PS4 mot Switch då. Är det den sista? Nej, jag ska möta MOBA. Okej. Okay. Oh, är du redo? Okej, okay, ja. PS4 mot Switch då. Jag Och om PS4 förlorar här så är han ju tekniskt sett ute. Vad händer om han blir ute då? Oh, Switchen. Han har... Oh, där kunde han satt ett pumpskott. Oh. Men du skojar. Nej, AV Place. PS4, du drar strået till näst sämsta konsolen. Nej. Jo, det gör du väl. Eller vänta. Nej, du kan bli 3D-delad plats. Jag har redan kommit med dig. Ja, men du har förlorat med två andra. Men nu är det ju, vilka är det nu som är kvar? Ja, mobile. Mobil med Switch. Så vinner... PS4 har förlorat 2, Xbox har förlorat alla. Så förlorar... Har båda ni vunnit alla utom en? Ja. Ja, så den som förlorar är helt enkelt förloraren. Då är ni lika dåliga som PS4. Alltså om man säger så. Ja, men alltså så måste vi säga nu. Ni andra står stilla. Kör nu, sista matchen. Nu är det spänningen stiger här. Mobil mot Switch. Det är mobilspelaren där och Switch-spelaren där. Och det ser ut som att Switch har high ground. Det blir lite skott. Mobilspelaren skjuter. Mobilspelaren berättar att han kan göra 90s utan golv. Switchen har high ground. Nu ser jag ingenting, men jag antar att det är spännande. De sitter inboxade. Vad händer här? Det är olidligt spännande. Men dog inte. Här då är det bara att fortsätta köra. Fortsätt köra. Tar ni ingen fall damage? Men jag tog asmycket fall damage. Jag tog bara varje runda. Mobilspelaren förlorade. Jag vann mot alla förutom dig. Vänta. Okej. Okay. Kevan, du ja. Och Switch-spelaren har vunnit alla förutom en. Så då borde ni one with one och den som vinner av er är bäst. Ja, det är så det är. Men vem kommer trea då? Har inte ni förlorat lika många? Mobil, eller vad heter det? Switch. Vi kör om tredje och ja, kör ni först då. Kör ni först om tredje plats. Mobil och PS4. Mobil och PS4. Så det är om tredje platsen nu. Mobil mot PS4. Kom igen nu grabbar. PS4 mot mobil. Vem tar tredje platsen? PS4 bygger upp en jäkla high ground där. Han skjuter ner mot mobilspelaren.
Xbox kom sist. Och nu är det lite skott. Och ja, där har vi den. PS4 tog en tredje plats i alla fall. Mobil en fjärde plats. Vänta, vad är det då? Nu är det jag mot vad fan var det? Switch. Det här är liksom finalen. Alltså Xbox är sämst. Sen är det mobil och sen PS4. Och nu kommer finalen här. Mellan PC och Switch. Mina damer och herrar, är ni redo? Jajamän, finalen. 3, 2, 1, kör. Och ja, han är taggad som fan. Ja då! PC är champion. Tyder att du kom först sen Nintendo. Vad kom jag då? Du kom fyra. Alltså, PC är bäst. Tvåa, Switch, trea, PS4, fyra mobil och femma Xbox.